det största i år, ja. Det måste ju vara att jag faktiskt fyller 50. Oj, det fick en hel vik ingefära. Vad gör man inte för att vara fin? Mamma fyller fan 50. Det ska vi fira. Hyr en hunk.se. Ni kommer in påklädda och sen så till förrätten så klär ni av er lite showigt. Och så bara andas det sex. Jag skojar. Att åka till Dubai, oh my god, och leka Sex in the City. Det var nog min bästa idé någonsin. Det är lite svårt att gå med. Dubai, baby! Vilket är viktigast, Benjamin? Att du klarar något spel eller att du hjälper mig att backa ut? Temperamentet är ju ganska hett hos de flesta i vår familj. Benjamin! Jag orkar inte mer den här jävla familjen! Backa rakt fram, backa rakt fram. Backa rakt fram! Bianca har flyttat hemifrån nu och ska ju skapa sin egen perfekta lilla lägenhet. Det luktar ju inte så jättegott. Hur vad det luktar! Nej, jag vet! Hur svårt kan det vara? Här är min pappersförsamling. Och nu ska vi starta podd. Oh my god, alltså nu blir jag nervös. Mitt sex har blivit så mycket bättre. Men nu är min telefon borta. Jag får springa bort till pressbyrån. Hej, jag har inte glömt en telefon här, mobiltelefon. Nej. Vad fan då? Hittar ni inte? Var är Theo? Nej, för fan, jag somnar. Mamma! Varför är inte Theo här? Så jag måste köpa trosor. Oj, ja, tack snälla. Nu hade vi glömt våra boardingpass. Mamma! Bagaget är för tungt. Va? Nu får ni skynda er. Ja, fast jag vill inte att hon åker iväg. Men jag hade ju inte låst den. Fan, ska du skicka iväg den full? Nu är min hatt borta. Nej, men lägg av nu. Det här är lite större ruppen i min båt. Dalia! Det var vi i Italien. Hur ska du kunna köra? Att mamma ska köra den här bilen känns ju lite halvsäkert kanske. Fuck me! Hålla mig! Vänta, stanna upp. Jävlar, ta mitt med. Är så facce! Nej, fy fan, Benjamin, det här är skitläskigt! En jättetung stor jävla bil och han ska upp oss högst upp i bergen! Hur fan visste jag att det var högt upp? Dark. Shit. Det är klart att jag är rädd. Det är en liten minimänniska som sitter i en stor husbil. Allora. Det var vi i Italien. Italia, Firenze. Sì. Benvenuti a Italia. Succede tutto per una ragione e la ragione sei tu, non ho niente da nascondere, e tu. Succede tutto per una ragione, e la ragione magari sei tu. Non ho niente da promettere, ma da scommettere con te. Vuoi aiuto? Cosa è? Vuoi aiuto? Va a vedere? La help. Mille grazie, bello, bicim. O chef. Allora? Loren! Ja, certo. Nu ska vi på husbilsemester i Italien. Så himla mysigt och extra mysigt att Benjamins flickvän Linnea är med oss. När kommer Bianca då? Jag ska ringa henne. Biancas plan från Göteborg var tiden försenat. Hej, god man, hur är läget? Va? Ja, det är bra, men plan försenat då. Ja, jag hörde det. Hur mycket försenat då? 70 minuter. Okej, men du har inte åkt än, för vi har precis kommit fram till Italien nämligen. Vi kan inte sitta och vänta på henne här på flygplatsen, utan vi drar och så får hon komma efter. Chiamo Bianca, ci vediamo. Kom snart, hej. Så, nu ska vi se vart vi ska. Den här semestern kommer bli lite annorlunda eftersom jag har tagit på mig att köra husbil. Vilket jag aldrig har gjort innan. Men jag tänkte att det skulle bli ett lite roligt äventyr och jag hoppas att jag kommer klara det. Det är skitsnygg. Det är riktigt nice alltså, om det här är vår. Den här jätte kan du inte vara. Hur ska du kunna köra ifall det är den här? Att mamma ska köra den här bilen känns ju lite halvsäkert kanske. Framförallt på de här smala vägarna. Och mamma är inte så jättebra på att köra långsamt. Hon kör ju alltid snabbare än vad man får göra. Så... Vi vet ju inte om det här är vår. Men vi kanske borde tänka om det här är någons. Vi kanske borde... Hej. Nej, mamma. Tänk om det här är någons. Vi kanske borde... Jaha, nej men gud, vi kanske gått in i någons privata. Alltså, jag blir rädd att du ska sitta bakom en ratt på en husbil. Kan inte du följa med Benjamin om du ska prata italienska med någon? Jag kan inte prata italienska. Jag vet hur man säger makina på italienska när det kommer till husbilar. Vad betyder det? La cugina.
Han kan bara prata mat, han kan inte prata bilar. Här. Ciao. Hello. Hejsan. Nej, men gud, hej. Välkommen tack till Toscana och Laika. Tack så mycket. Gud vad skönt att du pratar svenska. Absolut. För att jag menar, det är svårt när någon ska förklara på dålig engelska liksom. Om det är en italienare. Ja, det funkar det också, men ja, absolut. Gud vad spännande. Men är det den som står där ute som gick förbi? Ja, det är den. Den är jättestor. Den är rätt stor. Men du får köra den. Men du tror att jag klarar det? Det tror jag absolut. Ja, ja. Det kommer inte bli en problem. Nej. Jag trodde, jag fattade att det skulle vara stor bil som en husbil. Jag trodde kanske att det skulle vara lite mindre. Först och främst har ni innanför den här luckan. Det är mycket luckor på husbilar. Ja. Innanför här har ni gasol. Mm. Och går vidare här. Ja. Här har ni toalettkassetten. Nej. Så där som en liten shoppingkart. Ja. Nej men gud, och där går man... Där kan man gå runt med bajs. Precis, då går man runt och så går man till första bästa stället och tömmer det. Den här väskan var faktiskt sjukt snygg. Det är ingen som märker att jag går runt med en bajsväska. Det ser ut som en vilken resväska som helst. Typ. Vilket är mod. Här kan ni gissa vad det är. Det är tanka. Nej, el. El. Man tankar el. Ja, el med det. Exakt. Ja. Fett mycket luckor. Tackar. Vatten. Här finner du på diesel. Mm. Ja, bensin. Bilen går på diesel. Koll på alla luckor. Det känns som bingolotto. Ja, precis. Det är luckor. Eller vad? Färg fram mannen. Kolla, det här kan man vinna. Jag tycker bilen är skitfin. Skitfräsch. Jag tror det här kommer gå bra. Laga lite skön pasta, sköna rum, skön toalett, skön dusch. Skön en dusch. Och alla ser in. Skön sängar. Men titta! Här ska vi sova, Linnea. Det där var nog det mysigaste jag sett. Om man ska flytta hemifrån måste man köpa en lägenhet. Man får inte bara köpa en husbil. Perfekt. Benjamin, han var ju äldre och låger. Han är ju typ sugen nu på att köpa den här husbilen och liksom flytta hemifrån. Men mamma, ja? Ska jag inte bara ha en sån här parkerad någonstans i stan? En perfekt 21-årspresent. Alltså det är ju så här, säg att jag skulle flytta in med den här bilen in i stan. Så skulle ingen tänka på att jag går runt med bajs när jag sen ska hälla det liksom i fältöversten Alén eller Karlaplan. Alltså vid fontänen där kanske man häller ner bajs liksom. Det är skitmod. Det han har glömt bort den här lilla detaljen att han inte har något körkort, men annars... Perfekt. Men då lämnar jag nyckeln till dig bara. Oh, lycka till! Ja. Hoppas det ska gå bra. Ja, det hoppas jag med, kan jag säga. Jag känner mig som hemma här faktiskt. Vänta, Bianca. Kan du skicka din adress till oss med WhatsApp, typ? Sätta på... Men alltså, han kan inte prata engelska. Vi kan inte vart du är. Ask the taxi driver where he is. Bianca är på väg från flygplatsen, men hon sitter med någon taxichaufför som inte hittar hit. Och det är omöjligt för mig att prata med en italiensk taxichaufför. Försöka beskriva vägen hit. Jag vet inte ens var vi är. Oh my god. You can tell her that you sent her. She's gonna send her the position. Yeah, I send you the position. But she can send. Nej, jag pratar, I speak English with my daughter. Jag har du inte fått själva GPS-adressen? Ska jag skicka den till dig? Ja, och det hjälper inte. Han fattar inte eller vad då? Bianca brukar säga att jag har pubishår i ansiktet. Så jag tänkte nu innan de kommer så ska jag trimma bort lite. Fan nu. Kommer ändå mycket här, måste jag säga. Vadå pubisskägg? Jag är en man. Man letar fortfarande efter hus. He's looking for houses, he said. But no house. It's a big house with glass. Och jag blir så här, men... Var är mitt flickebarn? Oh my god. Hittar vi inte. Jag testar nu, skicka en bild till dig. Laika Caravans. Laika Caravans. Engelska. Varför kunde du inte tagit en kvinnlig chaufför eller någon som pratar engelska? Jag ser dig. Hon kommer. I'm so happy. Jag är. Oh, Madonna mia. Mamma, han är galen redan. Han är redan galen. Ja. What's it difficult? Nej, men han är aslack. Ja, det är vi som är på honom. Äntligen. Gud vad vi... Ciao. Oj. Va? Du säger arrabbiato? Nej. Arrabbiato? Perché? Ci sono i numeri. Si? Arrivederci. Jag har varit så nära på att säga gracias, por favor, hela tiden. Här är vår lilla... Lilla är väl att ta i. Men jag tror det kommer gå bra ändå. Kunna stanna till på någon vingård och bara vara så här härligt spontan. Ska du verkligen köra? Når du ens ner till pedalerna? Ja.
Välkomna alla barn, ska vi åka. Kan jag ha en sån här pinna annars som man kan trycka på? Jag är lite nervös. Det är jag. Men jag har aldrig kört en husbil innan. Men kan Carola så kan väl jag. Ja. Det här bordet åker runt som en jävla karusell, vilket är skitmage. Men är den, vänta, var är kopplingen? Där. Nej, varför köper du det? Men varför? Jag ska stänga dörren innan du börjar åka. Men vad är det här? Jätteomod pip, mamma. Så. Så! Ska du pipa så här hela tiden? Men varför piper den? Du har ju den, spaken. Du har ju handbromsen. Jo, men varför piper den? Tills jag satt på med säkerhetsbältet kanske. Farmors prutt. Den låter ju så här. Men alltså... Kommer jag få tinnitus nu? Skämt. Jag med. Nej, men det är ju någon spak. Fast, nej, men vi kan inte köra runt med det här. Där, tryck på den röda pricken ovanför. Jag gör ju det. Så. Vad var det? Allting stängt tillbaka. Ja, det är stängt. Jag känner mig rädd alltså. Mamma! Men det är någon handbroms i fortfarande tiden. Det där bordet som bara... Nej, men det där bordet dog ju runt som jävla... Jag håller inte i det. Men det är ju... Men vad är det med den här stolen? Den sitter liksom så. Skönt att hon inte kör på nätterna när vi sover i alla fall. Att jag nog aldrig vaknat upp. Dark. Jag är också rädd. Jag vill inte göra det här. Mamma, vi ska åka upp en uppförsbacke, en smal by. Så, hej då. Linnea är skiträdd där bak. Nu är du kartläsare, så ska jag höger eller vänster här? Du... Älskling. Alltså... Vi blir till vänster. Jag ser det. Det står att du ska rakt fram här. Ja. Det står inte att det finns någon höger. Men det är ju höger. Okej, kör höger då. Du är ju pundad i huvudet ju. Nej, men alltså jag menar, det stod ingenting så här, en höger eller vänster sväng. Men det är ju bara följa, jag följer. Det är mysigt. Nu är vi på husbilsemester, hörni. Yes. Okay, vi kör långsamt, okej? Okay? Ja, kör som morfar. Ja, nu tar vi säkra för osäkra. Det där är fett läskigt. Inga sådana där. Nej, men jag kommer inte, klara av det här. Men sluta. Man ser inte ens att det kommer en jävla lastbil här. Men jag känner mig superlugn. Fett högt upp också. Jag vill åka jeep och sub. Men hon blir mer stressad om du... Jag är inte stressad. Du är kissnödig. Det är inte bra. Nej, men alltså, det här var inget. Det är inget problem. Jag hade koll på båda sidorna. Det är klart att jag är rädd. Det är en liten minimänniska sitter i en stor husbil i mörker. Ska vi inte bara parkera och äta pasta och bo här? Men ju bättre självförtroende hon får i sin körning så blir hon jävla galnare. Oj. Det är ingen fara. Men... Alltså jag har någon syn om att vi kör på en smal väg och ser ett stup nedanför och hur vi bara... Och så dör det där. Så att jag är jätteglad om vi bara kommer härifrån oskadda. Gud, du skrattar när du ska köra. Det är lugnt. Jag är den största bilen, förstår du? Ja. Jag äger vägarna här. Det är de som får flytta på sig. Är alla hungriga? Si, certo. Vad är certo? Självklart. Shit, vad mysigt. Oj, det är folk som liksom bor här. Vi är på en vingård, hörni. Oj, wow, what the fuck? Oj, det var några träd. Det var träd bara. Det här är bra. Är det någon som filmar oss med en mobilkamera? Kända även intag. Time's up. Akta tanten där framför dig, mamma. Hon är livrädd. Aha, vi får se om det går att få någonting att äta här. Gud, vad mysigt det ser ut. Det luktar fett gott. Ja, det är så mysigt här. Hej, hej. Är det du som har det här alltså? Ja. Hej. Benjamin. Sofia. Hej, så bara läs för det. Jag har det. Och så. Men tror du det finns möjlighet att få något att äta? Jag ska kolla i köket. Pratar du italienska? Si. Är du halvitalienare eller? Jag är helt svensk, men jag har varit här sedan jag var 7. Men vi är faktiskt halvitalienare. Ja, men du, det syns nästan lite grann. Vi kan inte prata italienska. Men ni kan prata lite med Olivia här som är helitalienare. Ja, ciao. Hej. Ciao. Hej, Sonja. Ja. Ska jag kolla lite? Ja, jättegärna. Gud vad gott. Står ju kockar faktiskt där inne. Nu stänger hon dörren. Jag vet. Vad sa du?
Men vad fan är oddsen? Vi kommer till Italien till en vingård där det bara är svenskar. Och alla sitter så här. Pernilla, Pernilla. Visst vi har duktig som har kört den? Jag har kört den. Ja, tack, tack. Alltså, hur pinsamt är inte det? Kvinnan går in och får applåder. Det är bara att se till. Jag kan köra runt er sen här. Jag kan alla vägarna. Det var jätteskönt om det bara var italienare här som bara... Hej! Vad ska du? Jag hittar sallad där. Vadå du hittar en sallad? Hon gav mig. Ha en trevlig kväll allihopa. Hej då. Jag hittar focaccia också. Titta! Det är ingen brist på att dricka vin här. Oj, vad vin. Oj. Kolla de här vinerna. Men du, ni har inte städat här på länge. De är dammiga flaskorna. Mamma, det är som en ball. Det är ju rustis. Hur fan, vad trevligt. Ta lite focaccia. Tack snälla. Nej men shit. Det här var så gott. Nej, det var så gott. Tack snälla. Behöver inte pasta hela tiden. Nej. Mm. Alltså hur sjukt att vi kommer liksom på en vingård i Italien och så kommer hit och ser alla svenskar. Nej men alltså vi har inte träffat en italienare. Det var bra taxichaufför eller säga. Det var bra, vad heter det? Trafikledare, vad heter det? Gladiator. Nej. Hur många glas? Gladiator. Nej, det heter vibrator. Nej, navigator. Vilken bra gladiator du var. Jag kommer inte så. Oj. Ja. Alltså mamma, hon är väldigt lättpåverkad. Ett glas vin så blir hon lite så här. Och på två glas vin då blir hon alltså... Två glas. Nej men hon är full alltså. Så blir jag på en hel flaska liksom. Men det är helt sjukt, hon är så lättpåverkad. Men hon blir ju bara skön, alltså hon garvar ju liksom. Och kan ju garva åt absolut ingenting. Men nu är vi i Italien, man dricker ju mycket vin här. Så att jag förväntar mig att jag kommer behöva leda henne till husvagnen varje kväll. Liksom. Ska vi gå längre oss? Nej. Mille grazie. Ching, ching. Bianca, dormire. Ja, nu är det dags. Vi måste ta ut våra väskor ur. Nej, jag orkar inte. Va? Hur ska du sova då? I kallingar. I kallingar? Det ska bli spännande att se imorgon när vi har fått någon påsk. Nej, inte än. Men alltså... Oj, vad mysigt. Ja, där ska de sova. Oj, är du naken, Benjamin? Det här är till för om man vill ha grejer här inne. Jag fattar inte om man öppnar skåpen här. Nu ska vi bo här ihop i några dagar i den här husbilen. Och jag kanske första dagen kommer att vara så, men hörni, vad mysigt det här var då. Och nej, sen kommer det bara gå... Är handbromsen i, mamma? Va? Är handbromsen i? Nej, men det är klart. God natt. Det försvinner inte. Bajskorven ligger fortfarande där. Du fattar inte. Då får du ta papper och putta till den så den åker ner. Nej, vi vill inte ha kvar ditt bajs där i. Då kommer det ju lukta hela husbilen. Få ner den. Det enda som kan få ner den är du själv. Nej. Jo. Kan jag? Ingen annan ska behöva göra det åt dig. Jag vaknade av en doft och då var det mamma som var där inne. Och sen Benjamin gjorde sin grej. Det kände jag också. Husbil. Inte min kopp av te. Nej. Alltså det står så mycket folk där ute. Men alltså, stick, det här är ingen show liksom. Här står jag framför Wahlgrens husbil. Men du kanske liksom är fin med sånt mamma, men jag klarar inte av det. Ska vi inte vara lite naturell när vi är på... Ska du säga som att du sminkat i en halvtimme? Nej. Det här går fort. Kolla, hon är så fejk. Nej, jag vaknar upp så här. Ja, men om turisterna vill ta bild med mig sen så kan... Exakt, så förklaga inte då på mig på att jag inte ska vara naturell. Det är ingen som kommer vilja ta bild med dig. De vet inte vem du är. Lugn, bror. Du kan få den här Italienresan med dina pensionärer. Alltså, som att jag bryr mig. Alltså, det blir ju lite absurt att vakna upp så här i nattlinjen och bara ska ta en kaffe och så är det liksom fullt med folk. Men, ja,
så tycker de att det är lite roligt. Antingen att se en så här stor husbil eller att vi är där inne, jag vet inte. Hej, hej! Ha så trevligt! Ha en härlig dag! Nej, men mamma är ju så här, alltså jag förstår inte riktigt henne. Hon är ju lite som mormor, de är ju så här, ta tillfället akt lite för snart är ju min karriär över, typ. Alltså, springer ut barfota. Jättepinsamt, det är faktiskt jättepinsamt, man gör inte sånt. Man håller sig inne. Nu rullar vi! Så, vi åker ner och handlar lite mat. Ja. Hallå, Elen! Nej, men Elen, det är trappan! Öppna Bianca, dörren. Bianca, du står ju vid trappan. Du, nej, öppna han dörren. Han gick igenom en hel grej med dig. Gud, alltså, hon är dum i huvudet. Öppna dörren och se om trappan är uppe. Okej, ut i bilen. Gå ut i bilen. Ja, trappan är ute. Men gud, varför? Det... Jaha, vad är det? Elen. Vem är dum i huvudet nu då? Men snäll. Let's go, people. Kolla på alla kollar. Sluta kolla på. Ingen jävla cirkus. Nej, men sluta nu. Men alltså, varför filmar du? Nej, men sluta nu. Nej, mamma, det är ju taskigt. Så, titta. Vinkar man. Hej då. Man filmar inte bara sådär. Men herregud. Men vi vet att du gillar det. Nu är ju du en offentlig person och de tycker det är lite roligt. Lugna ner. Då ska han ha. Om ingen skulle... Fuck me, vad rädd jag blev. Nej, men hon börjar backa nu. Snulla dig, vad rädd jag blev. Så kan man inte... Bordet! Nu är vi högt upp, nu är vi högt upp. Just det, det är nu vi kommer att välta och ramla ner. Snacks. Alltså, det är så vackert. Vi är så nära där på sidan. Kolla, vänta, stanna upp här, stanna upp här. Wow! Okej, jag måste hoppa ut, jag måste hoppa ut. Stanna, bromsa. En nedförsbacke. Jag vill ha en bild på mig här. Bild. Instagram. Åh, jävlar! Ta bild på mig. Nej. Benjamin, först mig. Benjamin, sen får du ta bild på mig. Men... Jävlar! Jag har lite liv. Bild med ben. Jag vill också... Vadå? Är du facce? Åh, jävlar. Kom nu. Basta! Du är ju allihopa där bakom. Kan du stanna hela trafiken? Plus att jag blir skiträdd när ni ställer framför bilen. Tänk om bilen skulle börja rulla. Då hade jag kört över det. Är trappan inne? Ja. Bra. Åh, sole mio. Alltså, härifrån ser det ut som att du ska ramla. Husbilslivet går ju fantastiskt bra. Nu känner jag mig trygg. Nu, det där första, det var ju lite läskigt. Nu vet jag ju bredden på bilen och att jag klarar det, liksom. Så nu känns det skitkul. Sole mio. Åh, sole mio. Åh, sole mio. Det är viktigt att ni har säkerhetsbälte på. Oh, shit, ja, ja. Jävla fitt. Oj, förlåt. Nej. Vad fan, nu vågar inte jag det här. Jag vet. Bra, mamma. Nej, det är inget bra alls. Nej, jag sa ju att du inte skulle ha gjort så här. Tyst! Var det lugnt? Sluta se till mig vad jag inte skulle ha gjort när du inte ens har körkort själv. Jo, det är en grej här. Vänta. Tyst nu så jag kan koncentrera mig på att köra. Istället för att det sitter en 20-årig kille som inte har körkort. Akta, jag kommer att köra in. Jag är uppkörning. Tyst nu, vi körde in i hela lyktan. Va? Gjorde jag väl inte? Jo. I vad? I en lykta som var där. Men ja, det är lugnt. Det luktar bränt också. Det är så lugnt, så. Oj. Okej, hej. Oj. Vi är liksom inne på... Kolla vilken stor snopp. Stor snopp? Den största kuk jag sett. Känner ni korvlukten? Si, certo. Och den var så där ner i slutet, att det ser ut som en nappflaska. Det har jag sett för. Det har jag sett för. Okej, vi ställer oss framför nästa tyn då, eller? Italienarna älskar kukar. Korv. Älskar ett mål. Åh, herregud, vad nice. Kolla. Thank you. Det här är... Italien. Gento classico. Hallå, här. Macchileria Fallorni. Vad är det? Det är ett jättevilt svin. Ja. Det här är riktigt säkert. Nej, men usch. Jaga, ska vi äta honom? Men sluta. Vadå, är levan på riktigt? Nej. Jag klarar inte av såna butiker där det hänger djur i taket. Fan, vad nice. Kolla. Vi köper lite salami, någon ost. Vad vill du laga? Vet inte.
Yes. Det här är så jävla grovt alltså. Här har vi salami tartuffa. Det här ser ut som guanciale. Nej, pancetta. Fin jävla pancetta. Det är jättesvårt att bestämma. Det finns ju fan allt här. Mozzarella glass med parmaskinka. Var är all focaccia? Var är pizzan? Var är mozzarellan? Var är pizzan? Jag vet inte. De har för mycket om allting här. Benjamin ska laga middag till oss. Så att det är ju han som behöver bestämma alla ingredienserna. Jag gör en ragu. Ja, räcker det? Nej. Eller jo, eller... Alltså, det här är ju... vi åker inte till Italien och köper plastgrejer. Vi ska åka till Kina och köpa sushi. Nej, nej, men det här är ju från deras nej, egen. Tack. Okej, be dem gå, be dem skära upp mortadella här då. Be dem prata. Kolla vilket fint lamm. Kolla såna här, tunna, vad gott. Åh, spyr alltså. Vad är det för kött? Vitello, det är kalv. Det kanske är gott, eller? Ja. Så köp lite sånt. Ja, fast du får stå kvar och beställa på italienska. Jag kan inte beställa på italienska på såna här grejer. Fixa det, jag måste fixa resten. Nej, jag vet inte hur mycket du ska ha. Nej, men... Jag skulle kanske önska att Benjamin liksom höll sig nära mig och så här, nu springer han iväg så att... Säg att vi ska göra en ragu. Scusa? Jag vet inte exakt vad han vill ha i sin ragu. Jag vet inte vad han är just nu överhuvudtaget. Mm. Skön toalett. Ja, det luktar så äckligt här. Si, certo. Grazie. Ja, nu blev det ju inte kalv. Gud, jag trodde det var kalv. Det här är vad vi fick ihop så att, ja. Det får bli vad det blir. Det var inte kalv. Vad var det då? Vad sa han? Biff. Ja, men det är väl en... skitbra. Då drar vi. Benjamin, ska vi åka till den där restaurangen med tryffelpastan som du ville till? Och så kör vi middag ikväll. Ja. Känns det okej för alla? Mm. Har du adressen, Benjamin? Absolut. Ja, nu har jag glömt vad som är koppling och vad som är gas här. Åk rakt fram, ska vi se. Nu kom polisen. Oj, vilken tur. Nej, att de kom vända. Precis nu, för jag tror inte jag fick stå där. Varför piper den? Ja, handbromsen i. Kan du kolla så att jag kör på någon grej där på sidan? Kör. Ja, men det är ju en bil där jättenära. Nej, den är inte nära. Den här svarta. Du är så långt ifrån den här bilen. Så det är... Men jag, den här svarta bilen känns som den är jättenära. Den är inte nära, säger jag ju. Jag kommer köra in i hans rumpa. Ja, kör rakt fram då. Ja, men det kan jag inte. Varför inte det? För det står 2,50 höjd och den här bilen är 3 meter hög. Så jag kan köra in där om du vill att jag ska få en balkong i huvudet. Hoppas vi inte får möta här. Byta växel kanske? Nej, det vågar jag inte. Nej, jag gör inte det. För att? Jag vill inte få stopp. Fy fan, var du tvungen att ta upp oss här? Ja, verkligen. Helvete, vi hade kunnat käka den där byn. Det var ni som sa att ni ville äta här. Nej, men alltså nej, Benjamin! Benjamin fick ju ett tips på den här restaurangen. Att de har jättegod tryffelpasta och så. Men vi kollade ju inte riktigt upp på kartan att det är liksom... Den backen. Men alltså, jag fattar inte vad fan vi gör egentligen med en husbil i Italien. Alltså, Italien är så här. Varför kan man inte bara... Jag vet inte vart jag ska nu! Nej, du ska... Nej, för fan, Benjamin! Det här är skitläskigt! Ta det lugnt. Åh! En jättetung stor jävla bil och han ska upp oss högst upp i bergen. Hur fan visste jag att det var högt upp? Ta det lugnt allihopa nu. Det är liksom så här. Man bara, va? Seriöst, åk till Lappland istället. Allt är bara platt. Jag är så trött på att man ska leta sig fram till alla jävla restauranger som har värsta restauranger man bara kan äta där vi var. Jag har inte sagt någonting. Jag har inte sagt att jag måste få äta. Vänta, hon måste få lugn och ro när hon kör nu. Verkligen. Det är hon som skriker. Det är du som har bäst. Det är du som skriker. Nej, nej, lugn. Du är jätteduktig. Tack. Jag blir skitnervös. Det här är asäckligt. Jag förstår det, men om vi bara alla är lugna så går det jättebra. Det är du som ville ta en jävla bil, en sån här stor bil. Men snälla Ben, men nu får du bara vara tyst. Jag har ingen aning vad jag ska göra av det här schabraket. Och nu står han still den och nu. Flytta på dig då! Move! Man... Kör! Move. Vi kan inte stå stilla med den här bilen. Kan du bara kör. Ditåt, snälla! Flippa så vi kan köra! Ja, det kommer bilar där, för i helvete! Ta det lugnt, hörni. Jag tappar dragläget där som helst! Kör! Så gasa och kör in här. Det där är fan det läskigaste jag har gjort. Aj. Så.
börja inte skratta nu. Fy fan, nej men tyst nu med dig. Schizofren du är. Benjamin, hon blir ju nervös. Lugn. Du har googlat upp den här jävla tryffelpastan. Nej, det har jag inte gjort. Det var hon som vi bodde som tipsade om det. Du kanske ska ha lite koll på ditt humör, hörru. Och tänka till två gånger. Ska jag tänka till? Det är du som har skrikit och skyllt på mig hela fucking resan. Vänta, tyst nu. Alltså det känns som att den här bilen kommer typ explodera. Gud, vilken dum idé att åka hit och käka. Ja, fett dum idé. Det var ni som valde, inte jag. Nej, det är din idé att vi ska åka till den här. Nej, det är det inte. Hade inte du föreslagit det här? Nej, alla ville, lugn. Och du också, Benjamin. Vi är inte här uppe, högst upp bland bergen, tack vare mig i alla fall. Så mycket kan jag säga. Nej, men det är skitsamma. Det behöver inte alltid vara någons fel. Jag åker inte riktigt med i det här husbilslivet. Husbilsliv för mig, det är inte semester. Ser ni inte hur stressad det blir, liksom? Ska du komma nu, kukjävel? Det där var läskigt. Benjamin, alltså vilken kille. Bara gör fel på fel på fel. Sluta nu. Det där var läskigt och det vet du. Jo, men det var ju Benjamins fel. Nej, men alltså, på riktigt. Har du googlat upp den här restaurangen? Nej. Nu fokuserar jag på att det var Benjamin. Nej. Jo. Vad har du fått det ifrån? Mamma. Det är inte hans fel. Han kunde inte veta att det var högt upp i bergen. Fan, han kommer allt undan. Jag skrek bara för att jag blev rädd. Jag vet, men det borde ju han fatta. Så att han borde ju bara... Men han blir också rädd. Vad sa hon? Nej, men vi får inte sitta ute. Jag kommer få skit för henne nu. För att nej, hallå. Hon sa precis att det är absolut inte Benjamins fel. Men Benjamin... Vadå? Stämningen just nu är sådär. För nu är vi här för att Benjamin käkar sin tryffelpasta. Och det är jättevackert här, men det var typ den läskigaste bilresan i hela mitt liv. Sluta vara sur på mig nu. Jag skrek för att jag var rädd. Det måste du förstå. Jag bara kände så här. Ja, jag vet inte. Är det värt att riskera livet för en pasta? Det får vi se. Jag vet inte om. Fan, jag är bra. Grym. Vi var den brorsan. Var den som du ville att det skulle vara? Exakt så som jag ville. Ja, det var ju tur det. Det hade varit otroligt surt om vi hade liksom skrikit, gråtit, haft dödsångest. Och så var det bara en vanlig pasta. Helt vanlig pasta. Var alla i kö till oss, eller? Nej. Pasta bröd. This is not the way to park. Police is coming. Well, you know. Får se? Vad stod det? I just had the best pasta ever. What? This is not the way to park. Vi stoppar ner i toan. Verkligen. Hej då. Hej då. Här var ju väldigt vackert alltså. Extremt. Ska vi stanna här? Jättegärna. Här är helt öde också. Så jag tycker vi stannar här. Blir det perfekt. Nej, saluta. Här kan vi sitta och skrika och vara hur högljudda vi vill utan att folk glor. Perfekt. Gud, vi är verkligen mitt i ödemarken. Jag vet inte var vi är. Och kolla, olivträd. Shit, vad coolt. De var inte riktigt mogna. Vad var det? Nej, det bara. Och fy fan. Oh my god. Alltså det var så bäskt. Vad vidrigt var det. Nej men gud. Vill du sola så mycket att du måste täcka näsan? Jag har ju bränt min näsa. Men gå inte ut i solen då. Men jag vill bli brun här. Mm. Själv behöver man ingen solskyddsfaktor för man är ju riktigt italienare. Va? Jag har ju bränt mig här en gång i tiden. Det har inte med italienare att göra. Mer italienare än vad du är. Vad skrattar du åt? Det ser skitbra ut. Nej men sluta, så fult är det väl inte. Jo. Hon är ju kvar ändå. Fattar inte varför ingen vill ha färg. I Italien. Kom, nu gör vi camping på riktigt. Allora! Bra, lagt det äta ut. Va? Nej, vadå så? Alltså jag tycker den här platsen är jättefin. Verkligen, det ser ut som att vi är med i någon slags, vad heter den här, Sagan om ringen mode liksom. Det känns som att det ska komma ett gäng jätter snart och så här, indianer.
Sån där grej. Känns som vi åkt tillbaka i tiden. Buonasera tutti! Stasera facciamo una tagliatella al bolognese ragù. Con la famiglia in grosso. E una valgreno, certo. Una valgreno? Är det locket? Det här ska jag grilla saker på. Handtaget ska i där. Och så ska det vara en pinne igenom det. Vi ska bygga en grill, eller? Det är det vi ska bygga. Nej, det kommer inte gå nu bra. Snälla Benjamin. Han kan inte sånt där. Jag blir jätteförvånad om han löser det där. Faktiskt. Skruv den här. Så. Aj, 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 aj. Jag såg rätt in i ditt underliv. Mamma skulle böja sig ner och då särade sig shortsen. Det kan du inte gjort, jag har ju trosor på mig. Nej men alltså snälla rara. En inblick rätt i skogen. Jagga, vad har du gjort? Åh jävlar. Jag har ändå byggt den själv med souschef av mamma. Min skapelse. Tänk om ni spränger allihopa nu. Nej men sluta. Vad är den där hinken man ska ha nu? Nej, det är gasoltuber. Gasol? En hink med massa eld. Okej, nu är jag rädd. Det är väl, jag vet inte riktigt vad en gasol är. Vi säger till om det blir farligt då. Skruva loss den in i vägen. Nej, du. Är gasolburken eller är det vätskan som är i som är gasol? Du låter ditt barn göra det här. Är det liksom, är gasolen en viss eld? Det är ju för fan en skylt på eld. Det kommer ju spruta bensin på mig. Jag känner mig skitorolig för det här. Det är ju för fan eld. Ja, men Benjamin är ju alltid orolig för allt. Alltså han är rädd att det ska ske olyckor med vad den är. Alltså jag vågar inte göra någonting som är farligt för den. Han är jätterädd att den ska spränga sina gasoltankar just nu. Känns som det kan sprängas. Men herregud, fattade du inte det att vi inte behöver få ut den? Jo. Nej, vi ställer den här grillen. Precis vid en bil. Det känns som det ska bara sprängas typ så fort man... Mm. Säger det, man ska bo på ett hotell där det finns restaurang och personal och... Vår familj kanske inte passar in i det här huslivet supermycket. Jag vill inte kaffe! Fuck! Alltså jag tog ner handen i mitt arsle och fick tag på myran. Han är i chock. What the fuck? Jag tänkte först, har jag bajsat på mig? Det är riktigt vidrigt alltså. Bianca är ju för divig Östermalmsbrud för att hänga här liksom. Hon längtar ju till sitt café på Östermalm. Hon kan få sitta och blogga med gratis wifi eller vad fan det är. Åh jävlar, just det, wifi. Bianca? Hur fan gör vi med wifi? Skojar du med mig? Nu åker vi till ett jävla hotell. Det ska vara vitt och det ska vara fucking fräscht. Hörrni, jag fick på den. Skojar du? Har du fått på den? Ja. Jag är oliver. Det här är verkligen camping life. Åh, vad äckligt! Ja, jag sa ju det. Jag tog den förut. Det var ju skitäckliga. Skitvittligt var det. Ragu på väg. Glasskönt. Fan, jag nailar det varje gång. När Benjamin lagar mat så är det ju väldigt mycket så här känslor. Och jag är jätteglad att han är på bra humör. Bane, formaggi, salame. Om han inte tycker att hans pasta blir bra, då är liksom hela kvällen förstörd. Questa è mia sorella. E questa è mia mamma. Åh, känns som vi kommer få en trevlig kväll. Och fantastiskt. Aj. Jävlar vad den var vass. Blod! Jävlar vad varm den var. Så fräscht. Mamma, nu måste vi äta. Jag är Benas bitch i köket. Skål. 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 La familia. Alltså efter en ganska så här kaosig och bråkig och nära döden upplevelsedag så känner jag att det här känns som ett jäkligt skönt avslut. Att vi bara får sitta och äta god pasta och dricka vin och bara liksom... Hur många gånger har du bajsat? Vaknade inte du? Jo, jag vaknade i morse av din lukt, men hur många gånger har du bajsat? Nej, det var en jättegagir. Nej, mamma, för jag vill faktiskt diarré. Det spelar ingen roll att det är kolmörkt ut och att klockan är typ i mitt i natten. Vi... Ah, min mage! Vi kommer inte gå och lägga oss som ovänner, hoppas jag. Skål för en underbar familj. Skål. Oh, skål. Älskar er. Älskar er. Eller som vi säger här, ti amo. Ti amo. Anki te. God! Pernilla här. Gillade du det här klippet så klicka här så kommer du direkt till Discovery Plus och kan se hela avsnittet av Wahlgrens värld.